ner och hjälpa mig. När jag på väg ska gå och handla. Jag tror inte folk tycker det är så vanligt att man vloggar. Jag är ju typ inget folk ändå, så jag har ingenting. Jag kan se lite hur det ser ut här. Kallt. Och lite kallt. Men jävligt fint. Luktar ganska mycket fisk överallt. Det är inte så konstigt, det hänger döda fiskar överallt på små ställningar. Som jag ska visa. Nu ska jag handla frukost. Och jag filmar med sig. Lite fun fact om de stenarna och varför det trillar så mycket stenar från bergen. Jag frågar chefen idag, hon säger att det är för att bergen ruttnar inifrån. Vilket låter väldigt konstigt tycker jag. Men det kanske är så det. Eller så ljuger hon. Ja, fun fact. Nu är jag på jobbet och tänkte visa lite hur det ser ut. För nu är här inte en människa. Jag har inte varit de senaste 2 timmarna. Men vi ska få se lite hur det ser ut här. Här är då restaurangen och baren där jag håller till. This is my domain. Här har vi lite av utsikten från där jag jobbar. Inte så pjåkigt. Nu är ett annat fönster. Uteservering. Så ser det ut där jag jobbar och det är typ vad jag har gjort sedan jag kom hit. Jag har jobbat och lärt mig lite hur det fungerar här. Tycker det har fungerat bra idag. Annars hänger jag själv här i baren. Fått ett par nya tofflor idag. Så det blir skönare att gå i alla fall. It's the little things. Det kommer med. Vad ska jag säga då? Vad du vill. Hej! Nu är jag också här. Jättekul. Det kommer bli många berg bestigna här. Vi har redan kommit upp på ett. Som vi inte vet vad det heter. Men det gör vi nog. Du kanske vill döpa det nu? Okej, vi döper det nu. Vi döper det här berget här med till Sandstenberget. Hallå, nu har jag bestigit första berget på Värö. Det var ganska litet, men det var en spännande väg upp. Vädret idag, det regnar. Men det går bra ändå. Jag har så bra kläder.
Tack mamma för examenspresenten. Ja, så här sitter vi och chillar. Lite panorama. Fint.